Nej. Nu har jag klätt mig varmt. Tagit på mig ordentliga handskar, greppat pennan i handen. Vi har parkerat bilen här borta nu och vi ska ge oss in i den här skogen som är här. Här inne finns en myst som jag har löst och som jag behöver logga den här månaden, det vill säga i januari. Så det börjar bli ont om tiden. Det är slutet på januari nu och det är minus 3 grader. Jag har hört att den här cachen kan vara lite klurig att ta sig till. Så därför har jag tagit på mig ganska lätta kläder. Jag har 3 lager på mig men jag ska kunna röra mig. Den har svårighetsgrad 3 och terräng 4. Den sitter en bra bit in i skogen och jag orkar inte släpa stegen så jag tänker att den ska friklättra. Det ska nog gå. Och hur kommer det sig då att jag ger mig ut i januari, minus 3 grader och en massa snö för att logga en cache? Jag vet inte om det finns en challenge där man behöver logga D-timmarsresan alla månader på året. Men jag har en känsla av att om det inte finns så lär det komma inom kort. Och då gäller det att vara redo. Det här är ett projekt som kommer få pågå på år. För som ni ser här så har jag ju mängder med D3 kvar i alla månader. Det får ta sin tid. Nu ska vi se, det är 200 meter kvar så vi trampar på så vi kommer fram. Jag kommer på det att det här var inte bara en DT jag behövde nu i januari. Den här cachen har ju storlek normal också. Och det behöver jag den här dagen. Ja, det gäller ju att maxa de här behoven. Jag är snart framme, det är ungefär 50 meter kvar. Vi är framme, här ska det vara. Jag sitter där uppe, 5 meter upp. Det är bara att klättra. Där uppe, ser ni den vita korgen där uppe. Dit ska jag. Ja, jag ska ta med ryggsäcken och så ska jag börja klättra. Men så stänga alla fickor så man inte tappar något. Eller få in snö. Det där var inget bra, det gick av en gren, jag ramlade ner. Det är ingen fara, det är sånt som händer. Ge på ett nytt försök helt enkelt. Han tog mig upp, men det var jobbigt. Titta. Fin. Geocache. Snyggt, du ska öppna upp där och skriva in oss. Och så klättra ner. Det gäller ju inte att tappa kork och penna här uppe. Man vill ju liksom inte klättra upp igen. Woho! Då var den klar! Ja! Yes! Ska jag bara ta och hämta andan och så ska jag klättra ner igen. Det är en bra bit ner. På med vantar ska jag också. Det går inte att klättra utan vantar så de måste vi ta på oss. Oj, här kommer mössa också. En extra mössa är alltid bra att ha för man tappar den andra. Då så, då är det bara att ta sig ner. Men vilket äventyr det blir, vilket väder. Det var ju inte så jättekallt trots 3 minus. Det här äventyret resulterade i att jag släckte den här DT:n i januari. Yes, en 3-4. Skitbra. Slipper jag tänka på den nästa år. Sen släckte jag även en lucka i normalkalendern, vilket jag har så här 200 kvar. Så att, ja, men ännu bättre än inget. Jag sa ju där inledningsvis att jag håller på med ungefär en 50 stycken challenge. Jag vill veta vilka challenge ni jobbar på. Kanske kan jag bli inspirerad av er. Vilka
utmaningen ni har om dagarna? Är ni den som jagar normalkalendern eller adderkalendern eller mystkalendern eller någonting? Skriv gärna en kommentar eller skicka en länk till den challengen ni jobbar på. Är det någon i närheten så kanske jag också börjar jobba på det. Kan vi jobba på det tillsammans? Sen vill jag rikta ett stort tack till alla er som prenumererar. Och ni som inte gör det, snälla tryck på knappen i hörnet här. Det betyder massor. Hjärta till er. Tusen tack och vi hörs snart på nya äventyr. Och du, glöm inte här nere i hörnet. En prenumeration kan jag väl få. Tack så mycket, hej då!